Som ni vet så är jag struktör. Vet ni vad en struktör gör? Nej, det är bara jag som är struktör faktiskt i Sverige. Så att, då har jag också förmånen att få bestämma vad en struktör gör. Jag tänker mig så här att en struktör är ju en sorts konsult som ger mina kunder mer tid över till det som är viktigt. Och det är olika för olika personer. Men jag ger dem mer tid över genom att skapa god struktur och genom att förenkla. Och då talar vi både om organisationen som helhet och om den enskilda medarbetarens jobbvardag. Jag jobbar dels med väldigt små, nystartade, jätteunga företag inom innovationssystemet i Göteborg. Och jag jobbar också med våra jätteföretag som är anrika och som ni finner på börslistan. Jag jobbar ändra med hela grupper och ändra med nyckelpersoner på turmanhand. Det kan vara vd:ar eller chefer i olika befattningar. Men det gemensamma med de andra som anlitar mig är att de upplever att de lever ett ständigt regn om dagarna. Ett ständigt regn utav mejl och utav telefonsamtal som dyker upp när man som minst anar det. Och kollegor som sticker in huvudet i dörrspegeln och säger: kan du bara kolla på den här grejen? Har ni sådana kollegor? Det händer, va? Finns de? Kunder kan det komma och något att göra som kommer på. Och de upplever att de har möten som både är alldeles för många och de också alldeles för långa många gånger. Och allt för mycket av det de gör de på uppstuds i sista sekunden, 5 i 12, sent om kvällen och som om det vore en brandkårsutryckning. Och det är ju olika hur man upplever det här. En del upplever du detta som ett sånt här underbart strilande vårregnet. Det har varit ett vår ett tag och det började sommar och till slut efter några varma dagar så kommer det här svalkande sköna vårregnet som man bara njuter. Men det är inte alla som upplever på det sättet de här dagarna när det bara regnar. Utan vissa upplever det som det här ständiga november, det här lite duggregnet som vi har så mycket av i Göteborg i alla fall. Några grader över plus bara, och det är snålblåst och kallt och inte särskilt skönt. Men intressant är ju, som jag upplever, alla jobbar ju eller lever våra dagar i flera nivåer. Dels så lever vi på regndroppsnivå på något sätt, att vi gör massa detaljerade saker hela tiden. Det är en att göra uppgift där och det är en mail som kommer och ringer ett samtal, ett möte och kommer på en ny grej och så. Varje av de här dropparna gör vi vardagen, och på något sätt så är ju alla de här dropparna tillsammans, de skapar ju någonting större, alltså de skapar ju den här floden som egentligen är, alltså floden av vatten eller som för oss framåt mot något bestämt mål eller den vision som vi vill uppnå med i vår verksamhet. Och det kan både handla om själva verksamhetsvision, men det kan också handla om vår vision som yrkesman eller yrkeskvinna eller vår pratliv för den delen. Alltså allt det där som vi gör i vardagen leder någonstans. Och konsten är ju att nå dit vi vill på så smidigt sätt som möjligt, eller att se till att vi kommer till stället där vi vill vara också, så att vi har på något sätt kontroll över det där. Och för att kunna ha kontroll på det och för att verkligen komma dit vi vill, så behöver vi också då faktiskt fundera på var vi är någonstans och vart vi är på väg och sådär. Men det är så mycket som det är just nu. Har jag mycket just nu? Ja. Det är så intensivt och så mycket som det är just nu, så kan det vara svårt att faktiskt få utrymme att tänka på de lite större frågorna, att titta på det lite större perspektivet, att ta ut den där tydliga riktningen för den verksamhet som vi jobbar i. Och i synnerhet när det är liksom så här mycket som bara rör sig i huvudet. Jag får i alla fall detta att få väldigt mycket i huvudet som snurrar runt där. Va? Och ni ser, det blir alldeles fullt, va? Det finns ju inte ett tillstymmelse till tillfälle där man kan tänka på någonting större. Så vad är lösningen? Ja, men eftersom jag kallar mig för struktör och så är det ju naturligtvis det att struktur är ju den lösning som jag har på det här i alla fall. Det finns säkert en massa andra lösningar, men struktur är det som jag tycker fungerar. Alltså om jag jobbar strukturerat och har en säga strukturerat att göra detta, så ser ni. Det läggs på hög här, och här är det ett utrymme där man kan tänka på lite viktigare grejer. Och de här geniala idéerna som man får ni idéer? Det händer, va? Alltså de här idéerna, de är ju ofta geniala, och eftersom de är geniala så är de väldigt värdefulla för oss. Det kan handla om en ny tjänst, eller en ny produkt, eller en ny verksamhet, eller en affärsidé som skulle kunna vara den där saken som vi lever på
resten av vårt liv sen. Men det gäller att vi får utrymme till att jobba med det. Och för att få det här utrymmet, det ständiga regnet, det ständiga striden utav saker och ting som dyker upp på kollegor och mejl och allt vad det är, så behöver vi jobba systematiskt. Och jag tänkte att vi skulle börja med att titta på tre stycken verktyg. Alltså de tre verktygen som vi åtminstone behöver för att kunna jobba strukturerat och ha en strukturerad vardag.